Nu när inspelningen är klar så vill jag ju kunna lyssna. Jag vill kunna ta bort brus och jag vill ju definitivt spara min ljudfil. Först så kollar vi så att uppspelningsenheten är samma som inspelningsenheten. Så att den står på 1-2 Quad Capture. För då spelas det upp via hörlurarna som du har kopplat till ljudkortet. Sen tar vi och markerar början av inspelningen där vi har tystnad. Markerar en bra bit och vi går in på effekt. Brusreducering. Reparera brusreducering. Och sen så klickar jag på hämta brusprofil. Och då gör den så att Audacity har lärt sig vad som är brus i min inspelning. Efter det så måste jag markera hela dokumentet. Det gör jag genom att klicka på den knappen. Det är oerhört viktigt, annars tar du inte bort bruset i hela inspelningen. Sen går vi upp på effekt igen. Vi klickar på brusreducering, reparera brusreducering. Samma som innan. Men nu koncentrerar vi oss på den här biten här. Brusreducering i decibel. Ju högre siffra, desto mer brus tas bort. Desto mer robotliknande kan rösterna bli. Så du behöver hitta ett lagom värde. Och det hittar du genom att klicka här på förhandsvisa och lyssna på hur det låter. Jag kan stoppa den i förtid. Så du vill ha bra med brusreducering, men du vill inte ha för hög siffra. Den här ska man inte dra i för mycket. Jag tycker att någonstans mellan 15 och 20 brukar funka rätt så bra. Och när du tycker att det låter bra efter du har förhandsvisat, att rösterna låter bra och bruset är i princip eliminerat. Helt elimineras det inte, men att det har gått ner. Och så klickar du på OK, då tar den bort bruset i hela inspelningen. Och för att spara så klickar jag på arkiv. Sen kan man ju tro att man ska spara projekt, men då får man en varning om att ljudfilen i sig inte sparas, utan det är ju dina redigeringar som du har gjort. Men vi vill spara hela ljudfilen som den är just nu. Så därför tar vi på arkiv, exportera. Och där kan vi välja MP3 eller Wave. Om du är osäker så klicka på Wave. Det tar mycket större plats i din dator. Men det är också så att det bibehåller all kvalitet. Skulle du använda MP3 och det funkar för dig, så är det ju faktiskt så att man knappt hör någon skillnad heller i ljudkvalitet. Prova dig fram helt enkelt. Jag sparar som WAV-format och där skriver jag ett bra namn. Du kan skriva något bättre än vad jag skriver här. Mitt ljud skriver jag bara. Och sen så väljer jag att spara det någonstans där jag vet var jag har det. Och efter man tryckt på spara så har du också möjlighet att skriva in metataggning i ljudfilen. Så du kan skriva ditt namn här som upphovsperson till exempel. Detta är ju kanske lite mer vanligt för musikfiler, för låtar och annat. Men jag tänker att jag behöver inte det, så jag klickar OK och då sparas min fil.